Jamaican. Tell Trivia what you can for stale. Sin blir besviken. Då tror jag att du kan förstå. Vet jag ju var fem långa år var en kvinna, och sen hade hon mage och be mig gärd. Att jag jobbade på fabriken och det var skit och svett och ställ. Och varenda jävla fredag så gick jag raka vägen hem och gav en hela lilla ut. Har du någonsin blivit sviken? Det tror jag att du kan förstå. Fem långa år för en kvinna, sen hade hon mage och be mig gärd. Jag ville hjälpa mina stackars föräldrar, men det gav hon tusan ej. Jo, jag fick låna ett par spänn av henne, men hon sa: nej, sånt där får du låta bli. All nonsense. Det tror jag att du kan förstå. Jag jobbar fem långa år för en kvinna, och sen är hon mage och ber mig gå.
efter många om och men. Så det ska vara en tjej som tjänar egna pengar om jag någonsin gifter mig igen. Har du någonsin blivit besviken? Det tror jag att du kan förstå. Sen hade hon mage och be mig gå. Fem långa år, five long years av Eddie Boyd. Nu kommer en Sonny Boy Williams en låt. När jag först mötte min tösa bry, jag mig inte för. Nu är vi ihop, mitt liv förstört. Hon skräms detta barn, skräms detta barn. Vet hon skräms detta barn. Jag är för ung och död. Hon är en söt liten sagon, har ett sånt underbart fejs. Men när hon börjar snacka kan rösten krossa gnejs. Hon skräms detta barn, skräms detta barn. Jag vet hon skräms detta barn. Jag är för ung och död. Säger nej, det är kul. Och när hon sen öppnar sin dörr så stirrar jag rätt in i en stor pistol. Hon skräms detta barn, skräms detta barn, ja. Hon skräms detta barn och jag är på huvudet. Too young to die,
Sonny Boy Williams. Alla gitarrer och rätt så kort hår. När det svängde i lådan, ja det svängde i lådan, han svängde i lådan. Det rullar runt rock'n'roll. Vi hade inte såna grejer som vi har idag. Nej, det var 10 watts förstärkare och ändå lät det bra. När det svängde i lådan, ja det svängde i lådan, han är svängd i lådan och rullar runt rock'n'roll. Ja, det är dags för vår sista låt. Så vi tackar för oss med en gammal sång som tyvärr är lika aktuell nu som för 30 år sedan. Hög standard. Vad fan är hög standard? Vad fan är högstandard?
dig trygg om ett minne. Eller gnager tvivlet som en låntan. Känner du dig lurad på något sätt? Va? Hög standard. Vad fan är hög standard? Vad ska du med bil och villa när du mår så jävla illa? Vad är det du äter och dricker att du hemskt vill spöra? Hög standard. Vad fan är hög standard? Du behöver ingen färg-tv när din hjärna fylls med PCB. Har du förgiftat så sakta om blommorna skor? Svälten, den har de slopat, den har de skickat utomlands. Och livsmedelsmaffian har glada dagar. De proppar oss med alla gifter som de har till hands och lever gott på våra stinna magar. Hög standard. Vad fan är hög standard? Är det läcker gummiskås pastej skapad just precis för dig? Så dina små kromosomer kan bli några fler. Hög standard. Vad fan är hög standard? Du slösar bort din energi. Du går omkring och tror att du är fri. Tills du tankar på sig. Tack ska ni ha. Sköt om er.
Ja, kära publik, det blir inte mer med Peps och Blodsbandet ikväll. De hade spelat nu 2 gånger så de var rätt så nöjda. Men ni är också nöjda? Peps, alltid Peps. Han berättade innan att det är 25 år sedan han flyttat till Emmaljunga, så han har snart bott halva sitt liv. Peps, han är Harald som är min ålder, han är 58 år. Så att, han har mycket kvar att ge, så han kommer säkert tillbaka till konserter här i Hässleholm. Ja, då börjar det närma sig slutet, Harald. Vad har vi mer att bjuda på som avrundning innan vi tackar? Det kommer en avslutningslåt här med hela övriga bandet. Så att sitt kvar, det är oerhört vackert. Vi har lyssnat på det innan. Ja, då kan vi passa på. Jag vet inte sen om det kan komma något ytterligare extra nummer. Det beror sig på hur länge ni är applåderade. Det lägger inte Harald och jag i. Utan nu är det helt ni som styr alla artisterna här bakom. Så att vi säger väl tack till publiken. Kan vi börja med publiken som har kommit hit. Ni kan ge er själva en rejäl applåd. Ja. Tackar och bugar. Ljus och ljud har vi tackat. Ni kan ge dem en applåd till. Ja. Och så är det så väldigt många artister och band och så vidare. Så vi sa att det är lätt att glömma någon om vi börjar räkna upp. Så vi bara säger att tack till alla som finns här bakom. Och nu laddar de om. Och verkligen, och klockan är snart 10 här. Och tack så mycket, Harald. Det var trevligt att jobba ihop med dig. Vi ses väl igen. Tack så bra. Jag ska gå med dig ut och motionera lite sen. Tack för dig, Harald. Tack. Tack och god natt. Kör försiktigt hem.